tänkte jag en polska ifrån Vinsjö i A-dur. Den är efter Hjort-Anders och brukar ibland kallas för Hjort-Anders favoritpolska eller kort Hjortingen. Räknas väl som en ganska svår låt. Jag minns när jag skulle lära mig. Jag hade ett kassettband. Det var 4 spelmän som spelade. Jag ska inte namnge dem nu. Jag kommer ändå inte ihåg vilka alla 4 var. Och det var stämmor och det var grejer. Och jag skulle försöka urskilja melodin. Jag slet som 17 med det där. Sen lärde jag mig den hjälpligt av Kalle Almlöf vid något tillfälle. Och sen har jag väl hört den och spelat den i massa olika sammanhang. Ungefär så här då. Jag kände mig lite osäker. Det var länge sedan jag spelade. Men sakta. Thank you.
är mycket i den där. Och jag spelar falskt på det här oktav. Och det har med dålig teknik att göra. Fasiken. Jag är inte fullvärd. På många vägar. Nu blir jag så besviken så jag nästan vill stänga av. Men vi kör ändå. Vi tittar på första delen. Där vill man gärna ha med det där A-et, men det är så svårt att få det rent. Så då är det nästan bättre att man stämmer upp den här till ett A. Om man vill krångla så mycket. Man kan också spela den med A, E, A, E. Okej, första delen. Diss där va. Diss. Och så andra delen. Thank you.
Ja, det är en konstig låt här. Hur många gånger man än spelar den så är man inte riktigt nöjd. Skulle kunna bli lite bättre. Men, lycka till med din version. Tack för idag.